Hej, där är jag tänkte visa hur man loggar in och kommer åt lite olika saker på Blackboard, för det finns tydligen mer än vad jag visste där. LNU.se går till mitt LNU, så ser jag att adressen här uppe ändras så du kan lära den utan till om du vill. Om du är som jag så har du sparat ner lösenord i ett litet program på ett säkert sätt. Tar du ditt användarnamn och ditt lösenord. Och jag är rätt säker på att man inte ska använda hela e-postadressen utan bara förnamnet, om man får kalla det för det. Man loggar in. Där. Här finns det tre saker som är bra att känna till. Nummer ett är webbmailen här till höger. Om du klickar på någon av dem, jag tar det i en ny flik så jag kan gå tillbaka enkelt. Då kommer det till din webbmail där det kan finnas grejer. Skitkul. Det finns också här registrerad på fliken. Här kommer det till den sidan som jag har varit på för allra mesta, där vi har ett fikarum och grejer vi diskuterar i. Men, jag kan visa det med förresten. Hur är det med dig? Klarar du det med tåg och bussen sånt, eller? Ja, det är. Jag är 30 sekunder. Jag spelar in en video här som jag ska lägga ut. Okej. Här är... kurswebbplatsen för, eller kursportalen för den kursen vi läser just nu och som blir klar om en liten stund. Men det finns också, om man kollar in andra LMS-rum, jag har ingen aning om vad LMS står för, det kanske står i Lunds matematiska sjukhus, så finns det ett rum, diskussionsrum för, eller en portal för hela programmet, vilket är bra att veta. Klickar du på den så kommer det ut någonting som liknar ganska mycket det som vi har här för kursen, men det finns lika mycket till. Skitkul. Maria hade postat om det här på Facebook redan. Så att du kanske redan visste det. Jag visste det inte. Hoppas det här hjälper. Hej.